Hej! Nu är det nästan bara en vecka kvar till Wake Up Conference, så det är dags att du anmäler dig nu. Bara några dagar kvar innan anmälan stänger, så skynda dig att anmäla dig. Det kommer bli en fantastiskt bra helg tillsammans med underbara människor och en fantastisk Gud. Så det här är någonting du inte vill missa, så gå in och anmäl dig nu!